Hey, Helen. Hey, Nolan. Hola, Landa. Nu ska jag berätta en saga. Sagan om de tre vännerna. Det var en gång en anka, kvack, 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 som var ute på promenad. Efter en stund mötte han en galopperande häst. Varför har du så bråttom, frågade ankan. Kvack, kvack, kvack. Jag ska på Tivoli. Vill du följa med, frågade hästen. Ja, det vill jag gärna, sa ankan. Kvack, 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 kvack. Hoppa upp då så är du iväg, sa hästen. Efter en stund såg de något som låg på vägen. Det var en orm. Vart är du på väg, frågade ankan. Kvack, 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 kvack. Jag på väg till Tivolit. Men jag är så sörlig. Så jag hinner inte dit i tid, svarade ormen. Jag slänger dig upp på min rygg. Så får du följa med, sa hästen. Ankan. Quack, quack, quack. Ormen. Och hästen. Jag ser sjungande iväg till Tivolit. Vet du vad de sjöng? Imse vimse spindel. Ska vi sjunga den tillsammans? Imse vimse spindel, klättra upp för trån. När faller regnet, spola spindel bort. Uppstiger solen, torka bort allt regn. Imse vimse spindel, klättra upp igen. När de kom fram till Tivolit åkte de karusell och de åt godis hela dagen. Och så blev de allra bästa vänner. Nu ska ankan, kvack, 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 ormen och hästen gå ner i plastfickan där de bor. Hejdå Noen. Hejdå Helan. Vi syns snart. Puss från Fassi.